Nej, något så. Det är mycket så. Man måste ibland komma ner och lugna sig. Jag kommer ner till poolområdet och här lugnar jag mig. Jag lugnar ner mig med själva hjärnan. Vi släpper ut mig också. Jag vet att där hittar jag balansen. Jag hittar balansen där. Kan jag ta mig så? Jag kommer sätta mig ner. Här kan jag resa mig. Få kontakt med mig själv. Kontakt med mig själv. Hitta kontakt i hjärtområdet, tror jag. Där det sitter mycket blockeringar här runt omkring. Jag känner mig stressad. Så där. Jag sätter den. Så, då stannar jag här. Kanske över natten och vilar mig. Imorgon är en ny dag.